Välkommen till vår nya lärplattform. Du som är personal kan börja redan idag. Gör en testkurs och börja prova på egen hand. Det material du bygger i en testkurs kan du enkelt kopiera över till den kursyta där det ska användas. Allra enklast att kopiera blir det om du har en testkurs per riktig kurs du planerar. Men det är inga problem för du kan göra så många testkurser du behöver. Mm. Och börja gärna med att titta på de korta instruktionerna här, så blir det mycket enklare att komma igång. Det blir givetvis väldigt mycket jobb att byta lärplattform. Mm. Det ska vi inte sticka under stol med. Men vi vill ändå nämna några guldkorn som vi hoppas ska göra att det ska kännas värt besväret. Mm. För det första, grupper och grupparbete är enormt mycket enklare att hantera på Canvas. Så bra det blir. Och för det andra, kamratrespons på inlämningsuppgifter. Väldigt praktiskt och smidigt att jobba med kamratrespons. Mm. Och för det tredje, du kan lägga in bedömningskriterier i direkt anslutning till en uppgift. Studenterna ser tydligt vad som förväntas och du har stöd när du ska bedöma arbetet. Och om du har studenter med rätt till förlängd skrivtid vid en inlämningsuppgift, dugga eller hemtenta, går det att hantera i den ordinarie uppgiften. Och kanske mest efterlängtat av allt. Du kan få meddelanden från studenterna vidare sända till Outlook. Just det. Och du kan svara via Outlook och studenten får svaret inne i lärplattformen. Mm, helt rätt. Men nu ska vi inte pladdra mer. Du vill säkert sätta igång. Ja.